Idag så ska vi spela in trailern till Eurovision. Vi ska göra någon form av carpool karaoke med lite Eurovision-fans. Jag tror inte att de vet att det är jag och Petra som kommer sitta och köra bilen. Hej! Hej! Hur mår ni? Ja, bra! Är ni laddade för Eurovision? Ja! Ja, men då kör vi. Vi kan köra. Wow, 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 Waterloo. Finally facing my Waterloo. The glory of the Eurovision Song Contest, första semifinalen, tisdag.